Hej och välkomna till kanalen. Idag är det den 29 september. Klockan är 09.37. Det är jämngrått väder. Och det är 84 dagar kvar till vintersolståndet. Var det verkligen så många? Men det kanske det var. Vi kollar igen. Ja, 84 dagar. Höstdagjämning är ju då passerad och man ser mer och mer av höstfärger i träden eller i lövverken. Kanske man ska säga, den här liran mår ju fortfarande oförskämt bra. Lite uttråkad ibland på den här stan som inte är så kul, tyvärr. Men det får man väl ta när man lämnar storstadsområdet. Jag har väl inte gjort så mycket vettigt den här veckan heller. Det är som vanligt städade måndag så var jag handla i tisdag så varit ute och gått lite. Och annars har det inte hänt så mycket. Jag har hängt en del vid storhusfallen och kollat hur det går för fisken som försöker ta sig upp. Och det går väl sådär för en del. Men en del använder ju trappan ändå. Alltså laxtrappan har jag ju sett. Jag såg, det brukar alltid sitta grå häger där, men jag ser aldrig att de lyckas ta fisk. Men jag såg en, vad heter det, gråtrut igår som tog en rätt fin abborre, rätt fin matabborre för den då liksom. Jag hann inte få upp telefonen och fota eller filma det innan han hade svalt den. Det var lite synd, för det hade ju kunnat vara kul att ha haft med. Sen vet jag inte riktigt vad jag ska göra idag. Jag tar nog med mig kameran. Jag ska ändå släpa mig väg bort hit till där de har pappersinsamlingar och lite gamla tidningar och skit som ska ner där. Så att jag ska väl ändå ta ryggen och stoppa det i ryggen, så kan jag ta med mig kameran också så får jag se. Om jag hittar någonting att filma eller om jag hittar något att prata om. Annars så, ja, jag vet att jag aldrig talat inte riktigt vad man ska hitta på när jag vloggar här i, för det finns som jag har sagt inte särskilt mycket spännande. Ni har väl antagligen märkt att jag inte filmar när jag fixar frukost eller äter frukost och, som väldigt många YouTuber gör. Nu är ju inte jag någon YouTuber. inte i mina ögon i varje fall. Men jag funderar på om jag ska göra det någon gång ibland, men inget bra ställe att ställa kameran. Man skulle egentligen behöva haft ett större kök med en köksö, för då har det varit lättare och då har man kunnat gjort eller filmat det när man fixar frukosten och kanske klippa ihop det på ett schysst sätt. Så att det ser lite kul och kanske lite filmiskt ut. Men jag tycker det är svårt här. Det är ju bättre kök och bättre utrymme än vad jag hade i Hallunda, men jag vet inte. Jag kanske gör det någon gång. I framtiden. Det är ju lika när jag fixar lunch. Ibland har jag inte heller brytt mig om att filma, för att det är lite för dåligt utrymme att ställa upp en kamera och filma det. Men jag kan ju prova någon gång, kanske. Om det nu är intressant att se. Det kan ju vara bra som introduktion till själva bloggen då, liksom att man filmar när man fixar frukosten och kanske lite när man äter och sånt där. Däremot blir det ingen kamera inne i badrummet, där är den bannlyst. Så att, ja, jag skulle ju kunna vara lite bättre på att filma inne i Nyköping när jag rör mig runt där också, men fan. Nu har man ju gått på de här gatorna ett par gånger, så det är väl inte så mycket nytt att se heller. Nej, så det är inte helt lätt att få ihop något vettigt. Jag hade väl nästan tänkt åka till Oxelösund idag, men
Ursäkta, hade tänkt åka till Oxelösund idag, men nu kom jag upp så jävla sent. Så att hon blev här nio när jag kom upp, och nu skulle jag väl haft lite bättre med tid på mig, som har kanske kommit iväg med någon bussjävel här rätt tidigt. För jag har inte varit i Oxelösund. Ja, kan det ha varit 1964, 1965, skolresa. För jag tror det var när vi gick i fjärde eller femte klass vi var på skolresa dit. Så det är ett par år sedan. Så det skulle kunna vara kul att åka dit och kika dit och se hur det ser ut. Men annars så får jag väl hitta på någonting idag, så får vi se hur mycket det film blir filmat. Sen vet jag inte, jag tycker nog att jag har lyckats få ihop jävligt långa vloggar här sista tiden också. Och jag vet inte hur kul det är att se långa vloggar. Jag föredrar ju faktiskt långa vloggar själv. När jag kollar på dem jag prenumererar på, så de får gärna vara 20, 25, 30 minuter. Ofta så lyckas de, har de ett roligare liv kanske att filma än vad jag har. Så att ja, de blir som de blir, vloggarna. Men jag ska nog ta och packa med mig EOS-ären i ryggen och ta med mig det här som ska till pappersinsamlingen och släpa mig väg ut, så får vi se vad som händer under dagen. Så att vi syns någonstans på bil, misstänker jag, om en sekund. Ja, vart att lämna tidningen och pappersinsamlingen är vid järnvägsstationen. Jag försöker hitta lite alternativa vägar ner på bilen. Fan, känns lite småkyligt. Skulle kanske ha tagit en jacka. Det blir nog bra. Jag vet inte om solen skulle titta fram någon mer. Jag går spåret till Norrköping. Det här är nog ner till Oxelösund, tror jag, de här spåren. Jag vet inte om det syns, men vid bron där borta så svänger de neråt. Här är ju lite gamla järnvägsstationsspår. Jag har hört att det rasslar förbi godståg någon gång i veckan också. Det låter ju fan som det kommer till kompani stridsvagnar när det åker förbi. Men fortsätter ner mot stan för att se om jag ska ta sätta mig och ta en kopp te kanske. Nere på Kronan eller Kumlins. Kan ju vara gott.
nere i vån nu. Jag fick in mig en mugg te och en giffel. Smakade ganska bra. Jag ska gå ner till Storhusfallen här och se om det är någon fart på firarna. Så får jag se vad jag hittar på efter det. Och jag har ju filmat lite som jag har sett här, lite klipp på vägen till Kronan och lite därifrån. Det är ganska skönt väder ändå idag, där det inte blåser. Men jag tror jag stoppar ner kameran i ryggen en stund här. Så man inte har så där jävla massa klipp med sig hem. Inte alltid så kul. Ja, här sitter jag nerströms Kvarnbron här för mig den heter. Med en naturlig nacke här strax ovanför. Sen har vi Nyköpingshus bakom mig och NK-villan bakom mig. Jag tänkte ta upp en sak som jag nog inte nämnde förra vloggen, tror jag. Och det är att det finns en politisk majoritet för att avveckla två kraftverk i ån. Och det är ju då Storhusfallen och Fors. Och sen ska man riva då Periodendammen och Kristinebergsdammen. De hade presskonferens här i veckan, tror jag det var. Uppe vid Storhusfallen och stod i SN också här i måndags eller när det var. Och jag tycker ju det är bra. Nu tar ju det tyvärr lite tid, för det ska ju manglas igenom kommun i två instanser. Vilket den ena är kommunalfullmäktige, och sen ska det ju också igenom mark- och miljööverdomstolen heter den. Ska ju också säga sitt. Sen vet jag inte om länsstyrelsen vill ha ett finger med i spelet också, men det är mycket möjligt. Den artikeln som stod i SN nämnde ju ingenting om hur man ska göra med fiskvägar och hur mycket man är beredd att sänka ån. För ska man ta bort luckorna och ta bort kraftverket, så kommer det bli ett helt annat strömförhållande. Det är väl det målet, det är att ha en strömmande å ända uppifrån Harg. Men laxtrappan här vid Storhusfallen är väl inte så jätteeffektiv, och även om man tar bort luckorna och kanske mejslar bort själva den här betongtröskeln, så tror jag inte fisken tar sig upp där. Ål kan möjligtvis ta sig upp, för de kan ju nästan klättra på sidan om. Men jag tror laxöring får svårt. Så det ska ju bli spännande att se om det kommer ut något, hur de har tänkt att lösa det. Det finns ingen direkt utrymme för omlöp, vilket är det bästa. Men jag kommer ju följa det här med spänning. För jag tycker man gör rätt i att ta bort de här två kraftverken. Så att... den kommer ju bli betydligt mer intressant att fiska i den här ån också, och det kommer ju göra mycket då för den biologiska mångfalden. Så att, men det här kommer ju ta tid, för nu skulle man ju ta, det skulle ju klubbas i kommunen i år. Mark- och miljööverdomstolen nästa år först, och sen ska det ju då upphandlas massa arbeten, och de måste ju nog göra en konsekvensanalys, miljökonsekvensanalys också. Det är så att ja, kommer man igång inom 3 år så är det väl bra. Men det är nog snarare att det ligger 5 år i framtiden innan man kommer igång med det här. Men den som lever den får se. Men det ska bli spännande att följa. Och det kommer jag göra vare sig jag bor kvar här eller inte. Men som det ser ut nu så lär jag nog bara kvar här när de börjar med det. Hänger på djur och jackpot förstås. 5+2 rätt, där kör jag ju tillbaka till Stockholm ganska snabbt. Kan man ju nog lugnt säga. Men fan, ja, klockan är 12 strax, så att jag ska nog ta och börja röra mig hemåt och fundera på om man ska äta lunch idag. Eller om man ska ge fan i det.
Nej, jag ska äta någonting men jag vet inte riktigt vad. Jag gick förbi skafferiet där jag tyckte inte de hade något kul matsedel för dagen. Så att det blir nog någonting hemma. Eller om man skulle gå på bröderna så äta någon onyttig hamburgare. Ja, jag får se vad jag gör. Men vi syns nog hemma nästa gång. Ja, då är man hemma i kvarten igen. Ja, jag var och kollade lite där vid Storhusfallen. Men jag såg bara en fisk som hoppade, en fisk i trappan. Däremot såg jag de här två ginnarna då, två gråhegrar. Tyvärr så hade man ju ingen kamera skjutfärdig. Så man missade ju lite där som hade varit kul att haft med. Men jag hann få upp telefonen och filmade varje fall. Två klipp, och det här klippet är ju på en adult gråhegare som sitter på räcket. Och den satt ju där när jag kom, och sen kom den här gynnan som då hann upp och sätta sig uppe på taket när jag lyckas filma den flygande då, ville sätta sig på räcket, men den var tydligen inte så populärt. Så det missar jag, och den här adulta fågeln vill ju inte ha den här, och den här som sitter uppe på taket tror jag faktiskt är en årsunge. För gråhäger är ingen skillnad på han och honan när det gäller färgteckningen. Så det är svårt att se skillnad på dem. Men det hade ju varit kul om man haft kameran skjutfärdig så man kunde ha fått med det här. Men det är ju inte alltid man får som man vill. Och sen för att återknyta lite till vad jag pratade om i morse här, om att filma hemma i lägenheten. En lägenhet som är verkligen är vloggvänlig, det är ju Bianca Ingrossos lägenhet. Jag har kollat på en del av hennes vloggar, och jag såg även igår på Wahlgrens värld och de hade film hemma hos henne. Den är ju definitivt vloggvänlig. Stor volym öppet och lätt att filma och lätt att ställa ifrån sig kameran någonstans och det. Så min dröm är väl egentligen en lägenhet med ett stort kök. Kök så en matplatsyta då, så att man har kök och mat i ett och matplats i ett, och så man kan ha ett bord för sex stolar i varje fall. Och sen ett stort rum som vardagsrum eller salong eller vad man vill kalla det för, så man kan ha en soffgrupp och tv och kanske lite så här platsbyggd bokhylla eller någonting sånt där. Och sen ett sovrum, det behöver inte vara så stort. Det räcker med att man får plats med sängen och kan gå runt så här när man bäddar. Och sen ett arbetsrum där man kan ha alla sina dator, skanner, skrivare, bokhyllor med kameragrejer i och allting som har med fotofilmning att göra. Och sen en hyfsat väl tilltagen klädkammare, ett större badrum med en toalett och sen en gästtoalett eller vad man säger. Det vore perfekt. Någonstans innanför tullarna i Stockholm då naturligtvis, och ja, får gärna vara 150-200 kvadrat totalt, det gör mig ingenting. Så är vi djur och jackpot, får vi släppa ifrån sig lite pengar nu så man kan lägga beslag på en schysst lägenhet i nästa gång. Men hade man en sån kvart så skulle man ju kunna kanske göra lite roligare vloggar och lite mer vloggar hemifrån om man inte tycker det finns något att springa runt med kameran ute. Och sen är det ju det att det är betydligt mycket roligare att filma Stockholms gatumiljöer än här i Nyköping. Även om jag tycker Nyköping är en trevlig stad och man har mycket grönt eller man har mycket blommor och det. Så det är helt okej. Årummet är ju alltid trevligt att gå i, va? Men det blir lite uttjatat om man filmar det varenda jävla gång man går ut. Stockholm kan man, det är mer gator att välja på. Mer områden att välja på. Så att så är det. Men jag tror jag avslutar den här vloggen här och säger tack och adjö för den här gången. Jag ska fundera på vad jag ska käka tills
så blir lite senlunch. Klockan är 13:30. Det vart en kaffe på vägen hem, så att det är därför jag är lite senlunch. Men jag ska äta någonting och sen ska jag sätta mig och redigera det här eländet. Så det kommer upp ikväll. Eller eftermiddag. Men ni får ha det bra till nästa gång. Adjö.